Under måndagen var Björn Skifs inbjuden som dagens gäst i TV4:s aktualitetsprogram Efter fem och fick sitta ner och prata med programledaren Tilde Don Paula Ebby i en god kvart. Bland annat frågade hon honom vad som fortfarande driver honom att jobba så pass mycket som han fortfarande gör, trots att han varit i offentligheten i mer än 50 år. Han svarade då kort och gott att han fortfarande gör allting av ren lust och att han hinner med lite vila emellanåt, så att han inte blir överarbetad. Han har heller inga direkta planer på att sluta sjunga och turnera runt i Sverige. Inga omedelbara planer, men ibland smyger det sig in en liten pensionärsknutta där i huvudet. Åh, vad gött det vore. Då skulle jag hinna med det och så skulle man göra det. Men sen så säger det SCHOP, så är lusten tillbaka, säger han i programmet. Han säger att han känt av den känslan i 4-5 år, men att han ständigt återvänder till tankarna att han vill fortsätta. Han trivs nämligen väldigt bra med tillvaron just nu. Den stora förändringen i hans liv för tillfället är att hans kända turné En värld av Skifs flyttar från Hamburger Börs i Stockholm ner till Malmö. Nypremiären i Skåne sker den 5 oktober. Och så finns det en sak till i hans liv som han går och hoppas lite extra på. Det är klart att med ålderns rätt så är det klart att jag längtar efter barnbarn, säger han i direktsändning. Tillsammans med makan Pernilla, 58, har han sönerna Oliver, 34, och Jonathan, 32. När Tilde Don Paula Ebby hör hans önskan skrattar hon till och påpekar att man inte får pressa sina barn med sådana saker. Hon frågar också om han har hintat om sin längtan efter barnbarn för sina söner. På mina hemliga sätt. Hur vill jag inte avslöja, säger han.